göra här till Mariehamn. Men det har varit ändå stora som har jobbat i 3 månader varenda dag, varje vecka, dubbla skift, 10,3 timmar kräver. Det är alltså rätten till samma typ av scheman som svensk och finsk personal med samma arbetsperioder. En annan fråga, det har varit så ställt det elementära kravet på en rast per arbetspass. Men inget av de här kraven har vare sig företagsledningen varit beredd att lyssna på eller är inte velat ta upp de här kraven från pakistanierna. Och när då de till sist tröttnade efter en lång period och gjorde offentlighet om det här, kafeteria, där möttes han av kaptenen, av båtens intendent, av rederiets vd Magnus Drauch och av 3 utlänningspoliser. Någon hade då anonymt tipsat utlänningspoliser, det tyder på att det är arbetsgivaren som ligger bakom det här, för att försöka få talespersonen för de här kraven tagen av polisen och deporterad till Pakistan. Där Migrationsverket de backade från det här och beslutade att Talat skulle släppas eftersom han hade anställningskontrakt ombord och därför kunde det som polis. Och frågan är, när har svensk polis blivit handräckare åt arbetsgivare? Det här är så var det åtskilliga utav de som jobbar på båten, inte alla, långt ifrån alla. Vi vet, det ryktas om, facket har uppgett att man skulle ha gjort en polisanmälan mot Talat. Därför att Talat påstås ha hotat kaptenen inför de 3 utlänningspoliserna som var där för att ta honom från båten. Då sa Talat, och det har alltså sagt från SEK och Sjöfolks avdelning att man har gjort att man ska diskutera med SEK och Sjöfolks nationella ledning som ska skicka en representant hit. Så hela den här konflikten står och väger och vi kräver förstås att facket ska ställa upp för de anställda som driver ingenting annat än de mest elementära arbetsgivare själv när man försöker få svenska personal att ersätta den utomeuropeiska personal som har jobbat i årtionden på båten. När man nu ska svenska likvärdiga arbetsscheman och omedelbart stopp för trakasserierna mot Talat på nej till avsked. Arbetstillstånd för pakistanier, kashmirier och estlänningar till så vi funderar lite grann på vad man skulle kunna ropa. Man skulle kunna ropa typ vi kräver rättvisa, vi kräver rättvisa. Inga avsked, inga avsked. Ni kan säkert hitta på något bättre. Internationell solidaritet, arbetarklassens kampenhet är ju en klassiker som så, men nu är klockan 10:04 så vi kan börja 2 då. Vi går på slutet på kajen där båten ska lägga till. Okej, kamrater, låt oss gå. Vamos a ver.
nästa del av flygblad kan ni komma fram. Så att vi tar med 2 landgångar, va? Så att ni kan... en kommer vara här och en kommer vara några meter upp där. Sprid ut det! Det här är alltså stödkommittén för rättvisa på Baltic Star som vill informera er passagerare på båten om att det förekommer en dispyt om orättvisa arbetsvillkor på båten. Utav fast anställd personal som har jobbat i många fall ända sedan 70-talet på den här båten. Mycket, mycket längre för övrigt än båtens ägare. Det handlar om att vi inte vill ha några 1800-tals villkor på den svenska arbetsmarknaden. Den här båten har varit Panama-registrerad, bekvämlighetsflaggad för undgående beskattning i Sverige. Alla utom europeiska anställdas jobb på den svenska arbetsförmedlingen. Och vi tycker att det här är en bakvänd ordning och kräver att Migrationsverket och Länsarbetsnämnden ska lösa det här snabbt. För att lösa frågan om arbetstillstånd snabbt för alla som jobbar på båten. Det ska inte vara så att svenska arbetssökande ska lockas in att försöka söka jobb som redan has utav ett humanitärt och rättvist och anständigt bemötande utav lojala alla de som har vågat tala om de här kraven bland de anställda som togs från båten inför kaptenens ögon utav 3 utlänningspoliser, troligtvis ditkallade av arbetsledningen. Polisen säger att det var ett anonymt tips, att de kan inte säga vem det var som kom med tipset. Men han skulle börja jobba efter en tids sjukdom. Och det här är inte ett sätt som man bemöter Panama-flagg till svenskflaggning. Går på båten. Och vi hoppas att ni har haft en bra resa. Och vi hoppas att de här konflikten ska lösas. När de ska gå i land här, men vi ska bara dela ut flygplan. Det är okej. Vi vet inte om ni som kommer ut om ni har hört vad vi har sagt. Vi kan helt enkelt en stödaktion för rättvisa för de utomeuropeiska anställda som finns på Baltic Star. Det gäller pakistanier, kashmirier, rättlänningar. Deras jobb att det är frågan om att de ska jobba en vecka redan anställd. Några av pakistanierna på båten vill jobba längre. Och det är okej om de måste inte göra det. Men den grupp av anställda som vill jobba på likvärdiga måste ha rätt att göra det. Precis i enlighet med de platsannonser som nu bakom ryggen på de anställda. Befälhavaren på båten och rederiet har försökt använda polisen och som avser påstående om hot mot kaptenen. Den frågan, om man går vidare med det här, så kommer den frågan förr eller senare att hamna i Arbetsdomstolen. Det är en ganska unik situation. Enligt Migrationsverket har man
osäker om de regler som genom arbetstillstånd måste lösas snabbt. Och att man inte ska behöva börja med att säga upp eller utannonsera jobben innan ingen uppsagt. Ingen av de Pakistans och Kashmirs västlänningar på båten uppsagt. Det verkar det konstigt. Det kan inte vara rätt att svenska arbetssökande inte är informerade om att de jobb som söker redan har utav andra. Och det här är rättvisa och rimliga villkor som är ställt utav en grupp pakistanska Kashmir. De bör ha rätt till de här jobben. Det här är inga nya jobb. Man försöker från rederiets sida säga att eftersom det är oklart med arbetstillstånd så det här är inte en rimlig tågordning. Det här borde snabbt lösas. Det är inte fråga om nya jobb. Det är en sak om det är nya jobb. Det finns EU-regler som säger att då ska jobben i första hand erbjudas svensk och personal och EU-medborgare. Och det är fullkomligt horribelt att de anställda som ställer krav skils från jobbet. Och att man till och med har försökt få utlänningspolisen att ingripa. Dess bättre avvisade Migrationsverket det här ingripandet och ville inte behålla Talat Bot när han greps. Personal på den här båten som gör sitt yttersta för att passagerarna ska få en bra resa. Och det har säkert inte helt av den konflikt som har under ytan till arbetsmarknadskonflikt som finns på den här båten. Och det är den vi vill informera om. Inte att de minuterna ni har på den här resan. Vi hoppas att ni i framtiden ska kunna resa med Baltic Star. Att den här konflikten ska redas ut. Att alla orättmätiga hot om avsked och sånt dras tillbaka. Och passagerare och kvinnor på båten kan fortsätta att segla vidare på Mariehamn med relation från stödkommittén för rättvisa på Baltic Star. Och vi är övertygade om att det här kommer att bli en väldigt stor historia. Och att vi hoppas att man besinnar sig från rederi Alliandia som äger den här båten, att man besinnar sig och avbryter den här fientliga attityd som man har intagit mot dem som ingenting annat har gjort än mänskligt uppträdande på båten. Klassiskt slagord som går bra på den här situationen, som passar väldigt bra. Internationell solidaritet, arbetarklassens kampenhet. Så lyder den. Ska vi försöka med den? Internationell solidaritet, arbetarklassens kampenhet. Arbetarklassens kampenhet. Internationell solidaritet, arbetarklassens kampenhet. Krav på att få jobba som svensk personal. Det är ju löjligt alltså. Arbetarna måste hålla den på flyget. När jag är arbetare. Pakistanierna på båten under rent slavliknande villkor. De arbetade utan semestrar. Varje vecka på samma sätt i den här situationen. Som de här kraven som gäller nu gäller bara rätten till likvärdiga villkor med den svenska personalen. Och när arbetsgivaren har utannonserat deras jobb, de innehas sedan 10-tals år utav utomeuropeisk arbetskraft. Men när arbetsgivaren då går ut och utannonserar de här jobben, dra tillbaka utannonser inte lediga. De här jobben har som folk sedan många år tillbaka. Som har jobbat på båten mycket längre än vad ägarna har gjort. Så tack ska ni ha. Där...
Så alla ni som har varit här idag. Thank you. इधर तो कट्ठे चलने नहीं पोस्ट कर दिया ये ऑफ कर दिया